Det är ju faktiskt så att den här siffran då, som ligger någonstans mellan ett och kanske ett halvdussin per år när det är som mest, va? Den fluktuerar väldigt från ett år till ett annat. Och anledningen till det är ju att polisen ingriper, kan man säga, i jobbiga händelser ungefär 100 000 gånger per år. Va? Och mellan en och fem gånger så slutar det med att någon blir skjuten då. Va? Och i år så har det varit fem sådana där incidenter eller händelser. Men det är inget konstigt, för att det är en naturlig variation. Det får man alltid med sällsynta händelser, att de kan svänga väldigt från ett år till ett annat. Men det är ju enstaka händelser, det måste du hålla i minnet. Så du menar att det är en naturlig, att det är naturligt att det blir så här? Ja, inte att det finns en speciell orsak? Det är naturligtvis olyckligt, men det är ingen, det är en variation som återkommer. Så där var femte, vart sjätte år så ökar det plötsligt pang och så är det tillbaks igen. Och så har det alltid varit. Utslaget över tid så är det ett par människor varje år som dödas då i samband med polisingripanden av polisen. Men tror du det har blivit vanligare att polisen skjuter? Nej, jag tror inte det. Va? Och det ska man nog vara väldigt försiktig med att tolka den här då. Att man går från ett förra året till fem hittills i år. Som något tecken på något trendbrott eller något sånt där. Det ska man nog passa sig för väldigt noga. För så här har det sett ut i evinnerliga tider.